Vi knappar på vissa. Jag hade funderat på allt om honom till andra. Jag hade blivit studiestöttade unga kvinnor. Men jag tror det tar han faktiskt att innan det blir så kommer han nog hinna lite snabbare sen. Alltså han har möjlighet att faktiskt göra det. Kom och se men det kommer. Kom bort. Men jag var äcklig det här schatten. Jim alltid. Sitt still. Nej. Du ska kunna förklara det här för Sandra. Kameran skakar för att... Vi visar oss Malte. Du vet, det här är ju... Lyxkristen.